Då kommer vi till avsnittet om ocirkulerade mynt, stämpelglansmynt, proffmynt. Och i vår förra video så berättade vi då om kvalitetsskalans utveckling då med Appelgren. Appelgrens skala som infördes på 1910-talet och sedan när ett paradigmskifte inträffade 1966 i och med att Hirschs mynthandel sålde Sven Svenssons första, det var inte första delen, men Hirschs mynthandel sålde Sven Svenssons samling då del 1 av 2 då 1966. Då införde man några nya begrepp i kvalitetsskalan. Man skrev proof, man skrev stämpelglans och man skrev att noll lika med ocirkulerat. Och här har rått en omfattande förbistring, begreppsförbistring genom alla år. Både när det gäller proof, spegel, när det gäller stämpelglans, präglingsglans och när det gäller noll ocirkulerad. Och vi ska demonstrera och prata lite mer om det här, men till att börja med, innan vi går in och diskuterar de här begreppen då, så kan man säga att spegel, proof, till att börja med, inte är en kvalitet, utan det är en präglingsteknik för mynt. Det har ingenting med kvalitet i sig att göra, utan det är en präglingsteknik för mynt, alltså proof, präglade mynt. Begreppet stämpelglans, präglingsglans, inte heller någon kvalitet. Däremot så är det en beskrivning av ett tillstånd hos mynten, det vill säga hur mycket ursprunglig präglingsglans eller stämpelglans mynten har kvar från som när de var nya. Och det begreppet som är mest förvirrande är ju kvalitet noll lika med ocirkulerat. Det här är så här svårutrotat eftersom det då infördes 1966, det här likhetstecknet. Noll är en kvalitet. Det är ett perfekt ocirkulerat mynt eller ett Appelgrens skala. När man sen sätter det lika med ocirkulerat så gör man ju då ett enormt tankefel. För att ocirkulerat är inte heller en kvalitet utan det är ett tillstånd. Då är myntet och tillståndet är ocirkulerat då. Det ocirkulerade myntet graderas. Om vi tittar på hur man gör i USA, där delar man in det ocirkulerade myntet i 10 steg. Alltså från kvalitet 60, MS60, ända upp till MS70. Där MS70, då, det här är någon Sheldons 70-gradiga skala som man använder av USA just nu. Där MS70 är 0. Det perfekt ocirkulerade myntet, kvalitet 0, MS70. MS70 kvalitet 0 är en kvalitet. Det är ett ocirkulerat mynt, ja, men det ocirkulerade myntet har 10 kvalitetssteg. Där det lägsta kvalitetssteget i den här ocirkulerade intervallet är MS60 då. Och Per-Göran, du kanske vill ta vid här? Ja, det här är ju ett svenskt dilemma, men i överförd bemärkelse så existerar ju det i många andra länders nomenklatur och synsätt på mynt också. Därför är det extra intressant och viktigt att man studerar mynt och jämför kvaliteter och gärna kanske anskaffar egna kalibreringsexemplar som är ett bra sätt att förhålla sig till övriga mynt man studerar, åskådar och eventuellt överväger att förvärva. För då kan man se om det är sämre eller bättre eller ungefär likvärdigt. Och då har man ett förhållningssätt till det hela. Åsikter kan variera, samlare emellan, handlare emellan och så vidare. Och beroende på om man är köpare, säljare eller bara en tyckare. Det är lätt att tycka om andras mynt, både bra och dåligt, men framförallt oengagerat och kanske ansvarslöst, om man säger så. Exakt. Många har inte heller den nödvändiga erfarenheten ens att ge en kvalificerad åsikt om saker och ting. Sanna mina ord, under alla år har jag upplevt
många nyanser av det här. Så är det. Men när man gör den här erfarenhetsresan och skaffar sig egna praktiska erfarenheter och börjar förstå förhållandena här, då blir man långsamt men säkert tryggare också i sin egen åsikt. Och det är väldigt viktigt när man tar en kommersiell position, man lägger ner surt förvärvade pengar i en samling man bygger och njuter av och så vidare. Så att, Roberto, du? Ja, jag tänkte så här att vi har ju de här tre begreppen, proof, och som Hirsch Mintander skrev då, stämpelglans, och noll ocirkulerat. Jag tänkte vi börjar med att förklara vad proof egentligen är. Det här är ett sätt för oss utifrån våran omfattande erfarenhet och våran kunskap och förståelse för numismatiken. Vi försöker att mer än tycka, vi försöker att reflektera och förklara de här begreppen. Proof är alltså inte en kvalitet, proof är ett tillverkningssätt. Och det här är ett fenomen eller någonting som uppstod i England i början av 1800-talet då, va? Mm. Där man för samlarmarknaden bestämde sig att tillverka speciella mynt med en teknik som man döpte till proof då. Och då var det så här att det man gjorde då, man ville att mynten skulle vara extra fina, därför att man sålde dem till en överkurs över det nominella värdet, kanske två gånger, jag vet inte, det kanske mer, men ungefär dubbla nominella värdet. Så det var ju en bra business för myntverket. Var det i Birmingham det här uppstod? Eller ja, Royal Mint i alla händelser då. Det man gjorde då för att uppnå den här attraktiva samlartillståndet då tog man stampen, och stampen polerades, alltså ytorna polerades väldigt noggrant i flera steg, flera nivåer med allt finare polermedel. Och reliefen, man såg till att den var kanske djupare graverad, men man såg till att detaljerna var väldigt skarpskurna och fina. Och myntämnena som man sen präglade mynten utav behandlades också noggrant, polerades innan präglingen. Och sen var ju det här en helt manuell process då, när man kom till präglingsmaskinen där de här polerade stamparna var insatta i präglingsmaskinen, så tog man då varje myntämne för hand så att inga skador eller märken skulle stå på myntämnena. Och sen la man det manuellt in i präglingsmaskinen, och präglingen, det här såg man inte till då innan man började prägla myntet, så såg man till att alla smutspartiklar, all damm var borta från myntämnet, så att inte det skulle påverka präglingen då, eller finishen i präglingen. Och ofta då så hade man då, man hade där en hermetiskt tillsluten låda då, så att inga föroreningar skulle komma in. Och sen präglades då myntet med flera slag, och det här är lite olika beroende på vilka myntverk man tittar på. Royal Mint till exempel, om jag studerar deras officiella videos, så präglas mynten med ända upp till 5-6 slag, och de säger att de präglas med lägre tryck för att detaljerna ska komma fram. Tittar man till exempel på Canadian Mint, deras officiella videos, så säger de att de präglar med 2 eller 3 slag med högre tryck. Så att, men i alla fall, summa summarum är att man präglar med flera slag för att få en högre relief. Och efter präglingen, efter att präglingen är avslutad, så blir det samma hantering. Man tar det färdigpräglade myntet manuellt för hand och flyttar det till speciella brickor där man eftergranskar och kontrollerar myntet att det verkligen har uppnått den här perfekta finishen. Och jag har tagit med mig ett sånt här proof-set som är präglat av Franklin Mint då 1978. Och här ser man ju då alltså den typiska finishen för ett proof-präglat mynt. Den har helt spegelblanka ytor
som Per-Göran brukar säga, en badrumsspegel. Man ska kunna spegla sig i det här. Det blir en helt reflekterande yta. Ofta är de upphöjda partierna också i frostad relief. Det här är också en teknik man använder på myntverken när man tillverkar stamparna. Då. Man kan då, förr i tiden så blästrade man då reliefen i stampen samtidigt som man maskerade bort fälten så att de inte skulle skadas. I mer modern tillverkning så etsar man det här med laser. Då, va? Men sammantaget så är det här en preglingsteknik. Men resultatet blir ju ett mynt med spegel. Och där har också det här begreppet spegelmynt uppstått, eller proofmynt uppstått. Och så att det är ju lite associativt då. Mm. Och ja, Per-Göran, du kan väl fortsätta här. Det här är ett bra åskådningsobjekt så tillvida att det är stort och tydligt, kan tydliggöras väldigt väl. När jag för fingret här också över den stora ytan här så kan man kanske se i kameran hur det reflekterar sig. Jag vill passa på också och bara enkelt demonstrera ett viktigt redskap. Det är alltså en sån här lupp som är en förlängning av ögat, om vi säger så. En förstärkning av ögats möjligheter att se små detaljer på frimärken och liknande. Och en sån här lupp kan man hitta i olika butiker. Men frågan är också hur man använder den på rätt sätt. Många tror att på grund av formen här att man ska lägga den på och titta rakt uppifrån ner. Då är man beroende av mycket starkt ljus från sidan om, vilket sällan finns eller kan riktas. Jag tillämpar det här handgreppet där jag håller den ena handen och studerar objektet lite lutande. Och reflekterar mot det ljus som finns tillgängligt, dagsljus eller lampljus. Och kan då också reglera lite uppförstoringen. Det kan handla om mellan 5 och 10 gånger normal förstoring så att säga. Och jag kan lova er, det är många generationer samlare som har använt en sån här lupp på fel sätt. Aldrig så här utan så här. I den här vinkeln. Och börja med att få bli bekväma med detta handgrepp och handlag så kommer ni att återupptäcka era mynt och även granska noga kommande förvärv. Om vi återkopplar då till begreppet proof och proofregling. Det här har ju då smittat av sig på myntmarknaden. Och då ska man då veta att när det gäller det svenska myntverket så oss veteligen så existerar inga officiella proofpräglade mynt. Mm. Men icke desto mindre så förekommer det en del mynt med proofpräglingens alla karaktäristika. Det är korrekt. Så att det här kanske, ja, du kan ta upp den tråden. Jag har pratat mest i den här videon. Ja, just det. Ja. Nej, det är som Roberto säger. Det finns moderna jubileumsmynt och även årgångsmynt som har givits ut i särskilda etuier. Jag vill faktiskt framhålla årgångarna 2004 och 2005 som förekom i lyxetuier tillsammans med en guldmedalj som låg i samma set, om vi säger så. Och som dåvarande myntverket sålde till hugade spekulanter. De mynten är av exceptionell kvalitet. De är reguljära men så nära den här provstandarden som är möjlig och åstadkommits i reguljärt avseende. De är dessutom präglade i låga upplagor så de är har ett definitivt samlarvärde framöver. Det som då vän av ordning skulle kunna invända då mot det här resonemanget att det finns inga officiella proofpräglingar i Sverige och har aldrig funnits, men att vi ändå ser mynt som uppvisar då proofpräglingens alla karaktäristika. Och
Vad det beror på, det är svårt att säga entydigt. Det kan vara så att man på Myntverket har för speciella kunder på sin tid. Man har haft god, man har känt myntverksdirektören och man har väl haft lite presentationsmynt och ge bort från gåvor och så vidare. Och att man har sett till att polerat upp stamparna och slår dem några extra gånger för att ge. Vi vet att det förekommer från Karl XV:s tid, det förekommer från Oscar II:s tid. Mynt som ser ut som riktiga provpreglingar. Och tittar vi sen då på den amerikanska marknaden där man också, där man har, precis som i Storbritannien, officiella provpreglingar och man fortsatte i USA, eller man tog upp det här konceptet i USA efter att det hade igångsatts i England då, så från, när kom de första amerikanska 1840-talet, ja. Framåt. Och i USA så har vi de här två stora graderingsföretagen, NGC och PCGS, som slabbar, de alltså graderar, kvalitetsbedömer alla mynt från hela världen, även svenska mynt. Och vi ser att det förekommer en hel del svenska mynt som klassas som proof av de amerikanska graderingsföretagen. Och då innebär ju det att de amerikanska graderingsföretagen, de förhåller sig till utseende på myntet. Det vill säga att det uppvisar alla karaktäristika på ett proofpräglat mynt och därför graderas de då som proof. Det betyder inte att det är ett provpräglat mynt, för det officiellt har det inte skett, men här är ju lite så, va. Men det som har skett i den svenska marknaden, det är då att det har gått inflation i begreppet prov, spegel. Och här är någonting som du säkert kan dela mer utav dina erfarenheter. Som vi har påpekat här, de få svenska undantagen som påminner om den här amerikanska provkvaliteten, om vi säger så. De är undantagspräglingar, kan vi säga, och säkert tillkomna på beställning av högsta ort, det vill säga myntdirektören, eller kanske till kungafamiljen och liknande, som efterfrågade vackra exemplar för sina ändamål. Det här är ikoner i kvalitetshänseende och är inte på något sätt prissatta, värdesatta i några böcker, utan det är Liebhaber-exemplar, kan vi säga, där det är tyck och smak som avgör värdet från fall till fall. Det som jag egentligen vill komma till är de här omfattande beskrivningarna som man hittar ute på nätet, i mynthandeln, i samlarled. Man använder begrepp som spegelglans. Och då kan man undra, vad är egentligen spegelglans om vi säger spegel eller proof inte existerar då som en officiell prägling? Vad är då egentligen spegelglans då? Och det var det jag tänkte att du skulle förklara. Mm. Hur har det här begreppet uppstått? Vad är det egentligen? Vilka mynt kan man då kalla för spegelglans? Mm. Ja, badrumsspegel är ju ett pedagogiskt väldigt korrekt uttryck och visuellt uttryck. Och det här Panama-sättet som vi visade upp är en bra exponent för den typen av spegelglanskvalitet då. Och i undantagsfall alltså så finns det sådana som klarar den bedömningen av svenska reguljära mynt också, men det är extremt sällsynt. Däremot finns det många som leker med orden på olika försäljningssajter och auktionssajter och förvirrar begreppen och förvirrar marknaden, och ibland rycks intressenter med i någon slags budgivning som inte motsvarar rimligheterna kring objektets egentliga kvaliteter. Vi kommer också in på svårigheten här med tvättade mynt, polerade mynt och mynt som är fotograferade på ett sätt för att dölja de här nyanserna som inte motsvarar det här perfekta stadiet, den här perfekta statusen. Vi ska göra så här att vi kommer återkomma till de här sakerna många gånger, och vi kommer också ta med oss åskådningsmaterial som exemplifierar det här resonemanget. Men ett, proof är en präglingsteknik.
Det är ingen kvalitet. Det är den viktigaste punkten. Så kommer vi till nästa punkt på den här listan. Begreppet stämpelglans då, som enligt Harry Glück, Hirschmyntehandel 1966, var en kvalitet som låg över noll. Och då sätter vi ner foten igen och säger att stämpelglans eller präglingsglans, det är väl egentligen två ord för samma sak, va? Fast det används lite om vartandra. Och då brukar man, det brukar, om man tittar på Tradera till exempel, framförallt där kan det stå stämpelglanskvalitet, va? Och vad man egentligen då menar är att det är inte en kvalitet i sig, utan man jag tror att det är det man menar, att myntet är väldigt fräscht, det har sin bevarade präglingsglans eller stämpelglans kvar då, va? Men här kan man precis som i kvalitetsskalan säga att präglingsglansen har ju också en gradering då, från kanske matt eller inkomplett eller inte fullständig präglingsglans ända upp till hög glans, reflekterande spegelglans, eller förlåt, präglingsglans. Va? Så det är ingen kvalitet, utan det är ett tillstånd då, va? Där det har olika grader i det här. Vi kommer till den sista punkten här, som kanske den som vi reagerar på som den mest förvirrande och som ställer till väldigt mycket problem i dialog mellan samlare och handlare. Och det är det som också skedde då med Hirschmyntehandel 1966, när man satte noll lika med unk, det vill säga man satte en kvalitet, noll, det perfekt ocirkulerade myntet, lika med ett tillstånd hos myntet. Det vill säga mynten som cirkulerar då kan ju vara, det är ju en steglös skala från ett blankslitet mynt upp till ett perfekt ocirkulerat mynt då. Och när du kommer upp i intervallet ocirkulerade mynt, då myntet blir inte noll förrän det är perfekt ocirkulerat, det vill säga helt orört, helt perfekt. Och du kanske också vill flika in någonting här? Ja, det är ett minerat snubbelområde kan vi säga. Det är tänjbart, det är ett gummiband det här med begreppet ocirkulerat. Och som vi sagt, det kan betyda allt från att någon har lyft ut det enskilda myntet direkt efter att präglingsmaskinen slagit det och sen hanterat det varsamt på alla möjliga sätt, kontra det normala tillståndet, nämligen att efter prägling i maskinen så skjutsas myntet ner i en skål och till slut i en säck med löst liggande kamratmynt. Och hela den hanteringen åstadkommer den här myriaden av små kontaktmärken som då stör den här perfektionistiska synsättet och är en realitet. Mynten är ju fortfarande egentligen i teknisk bemärkelse inte satta i cirkulation. Exakt. Utan de är fortfarande inom banksystemet. Först när de är utväxlade från Riksbanken till lokalbanker som i sin tur lämnar ut dem till kunderna i rullar eller säckar på den tiden, då kan man säga att ett mynt är satt i cirkulation. Exakt. Men innan dess så har det fått lite skavanker av olika karaktär under den interna resan, under den interna hanteringen. Och det är viktigt att förstå att det är så i de allra flesta fallen. Och därför, jag brukar prata om när folk frågar vad jag samlar eller sysslar med, att jag är på ständig jakt efter nollpunkten. Och då, de som känner mig vet också vad det innebär. Jag är ute efter att hitta det optimala typmyntet av olika slag. Och det är därför jag har engagerat mig väldigt mycket i de här ytterligheterna. Och så vidare. Det finns mycket att säga om det och det kan bli föremål för något Exakt. Vi sa ju när vi började prata, vi ska försöka hålla med videon kort, va? Men varken jag eller PG har förmågan att sluta prata. Ser det som en cliffhanger. Det kommer mer. Precis, det kommer mycket mer. Men som en sista kommentar till ocirkulerade myntet, och Per-Göran var ju inne på det, att till skillnad från det provpräglade myntet som för hand plockas ur maskinen och för hand läggs ner i sin förpackning som är perfekt. Det här är ju inte bara ett provpräglat mynt, utan det är ett perfekt ocirkulerat mynt då, skulle jag nog säga, va?
Och medan mynt som är präglad för cirkulation, efter präglingen så sprutar de här präglade mynten i ränner ner i tunnor som sen skopas upp i säckar för att transporteras till kontoren och hanteras på bankkontoren, precis som Per-Göran sa. Och det innebär hela den här processen, så är ju mynten ocirkulerade. Det vill säga att de har hanterats av maskiner, de har hamnat i säckar, i tunnor, och de slår mot varandra. Så att ju större mynten är, desto mjukare metallen, desto fler märken får de. Och man skulle kunna säga att i extremfallen då, på till exempel 5 kronor 1935 jubileum, det är sån här väldigt känsligt mynt som i stort sett är omöjligt att hitta i riktigt fint skick, va? De har hanterats väldigt dåligt. Men det, så att ett sånt mynt kan ju vara ocirkulerat, fast man kanske sätter i extremfallen 1 plus 0 på den, va? Det vill säga man drar ner kvaliteten utifrån alla den här miljarden med kontaktmärken. Och detsamma gäller ju kronguldet, 20 kronor. Där de också hanteras väldigt ovarsamt. Du kan ha mynt som är 0, kanske till och med 1 plus 0 i extremfallen, som har väldigt mycket hanteringsmärken från säckar. Tekniskt ocirkulerade då, fast har en lägre kvalitet än 0 då. Men vi kommer återkomma till det här nu, avrunda innan hela dagen går. Jag hoppas ni tycker det har varit lite intressant, och vi säger hej för nu. Ja, hej. Tack ska ni ha.